Ladies and gentlemen, as we join viewers from around the world, this is your main event of the evening. Make some noise! Oh my God! He flipped it! One punch knockout! I'm just a violent motherfucker! Oh, there he is! This is one of the craziest fights I've ever seen. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Fight Club Rush Podcast. Idag är vi med oss Zlatko Strunac, Coach Babbel och ingen mindre än Abbe Malki. Yo. Välkomna grabbar. Tack. Hur mår ni? Det är bra, tack. Själv. Det är bra, lite kallt, sliten. Lite kallt. Ja, det är fan snöstorm ute alltså. Jag snackade med en norrlänning häromdagen. Han bara, ja, det var jävligt. Det är skämt. Det är ju badväder för helvete. Ja, men nu är det fucked up. Det är fucked up. Jag var ute, alltså vi promenerade hit idag. Skulle du promenera hem också? Nej, jag hoppas inte. För jag vill inte, typ, det är mysigt nu. Så man vill inte lämna komfortzonen för det är iskallt. Alltså, det snöar och det är -8 och det blåser. Men alltså, jag gillar det ändå. Alltså, jag har kamin hemma. Så jag tänder elden, du vet, det är snö på tomten. Det är perfekt alltså. Det är jag tror att om det ska vara mysigt, då tror jag man behöver ha rätt förutsättningar. 100%. Alltså, det är svårt i Stockholm när man bor i lägenhet. Det är inte samma sak. Men jag ser på landet har det trevligare. Alltså. Ja, exakt. Ja. Hur mår ni? Speciellt Davor, han bor fan åt helvete. Inte som BG, men lite längre. Men han bor väl i skogen? Åt helvete, jag har varit hemma hos BG 2 gånger. Alltså, det är, när man tittar på honom, man ser bara skog. Ja. Man ser bara... Nej, alltså, han ser grann en konstigt. Kilometer bort och han irriterar honom. Jag bara, hur mår ni? Vad har ni för? Nej, men det rullar på tycker jag. Babel har ju fullt upp med att driva klubben som man gör och jag tränar på som vanligt och jobbar och har barn och ja, allt sånt där. Så att, det puttrar på. Obligations. Ja, det fan är alltså. Ja, du vet ju själv. Du är ju nybliven pappa dessutom. 6 månader snart. Oj, oj, oj. Det är mycket jobb. Det har varit pappa i 6 år snart. Men Davor kommer också fatta hur underbart det är. Det är det redan nu, man märker allting. Men det blir bara bättre och bättre. Ja, jag känner också det. Mindre sömn i alla fall, det är definitivt. Men få ihop vardagen, förstår du? Jag menar, speciellt så som vi jobbar, det är fett mycket jobb och stress och allt. Men du och din jävla nej, han ska alltid snacka massa skit. Det är chill alltså, det är lugnt. Jag ville fråga er en klubb. Jag har faktiskt några kompisar som kör där från Stockholm och de kör pass och sådär. De gillar det som fan, och det är motion då. Ja, vad kul. Men berätta lite mer om klubben allmänt. Alltså, jag är inte så insatt i hur länge den har funnits och allt det där, liksom hur ni började. När började du coacha där? Alltså, jag blev väl involverad väldigt tidigt, ung ålder. Men coachade min första match när jag var 12 tillsammans med min far. Mm-hmm. Men när jag var 18 så körde jag heltid. Mm. Så från 18 års åldern har du coachat egentligen där? Sen 18 års ålder. Hur gammal är du? 25. Snart 26. Nice. Hur är det yrket allmänt tänker jag? För jag tänker säga, jag ser ju själv från Jörgen och allt. Och jag känner att coachyrket är väldigt typ, hur säger man? Otacksamt, exakt. Lite så känner jag, du vet, fighters kommer och går. Du har liksom, du lägger ner mycket tid på folk. Alltså sådana saker, känner du av det själv? Ja, det är varje år. Någon ny kommer, någon ny går. Det hör till. Är det inte jobbigt att lägga ner så mycket tid på en person och sen att det liksom sticker iväg? Förstår du vad jag menar? Alltså det är jobbigt, alltså kolla på den här liksom. 7-8 år nu. Och ni har varit ihop hela tiden då, eller? Ja, när jag var 17 så började jag träna Nabbe. Nice. Och då var han en storebror för mig och kollade på hur fan ska jag träna med den här snoringen. Vad är det för årskillnad på er? Det är typ 5-6 år va? Jag är född 91. Han är 98. Är du 98 alltså? Du såg äldre. Alltså du ser äldre. Du måste bråka bort skägget. Jag vet om man ska ta det positivt eller negativt. Det är bara ta bort med skägget så kanske du ser 17-åring. Ja, exakt. Du är tillbaka du. Det är jag tänker vi sparar på den. Nej, men hur kommer det sig att du har varit kvar på klubben så länge och kört med Babbel? Nej, men allting började egentligen på Stockholm kickboxning. Mm. Som ung alltså. Mm. Men då var det ju bara kickboxning. Och nu kör vi ju även MMA. Så att de har ju utvecklat verksamheten och träningsformen till att även kunna köra MMA alltså. Mm. Men sen fanns det något år där kicken inte hade MMA.
alltså av något slag, varken någon typ av brottning. Och då var jag tvungen att hitta andra vägar för att kunna fylla ut den tomma luckan. Mm. Så att inte min utveckling liksom, ja, men fastnar. Och det var helt fine, vi har alltid haft en dialog och alltid liksom... Mm. Men som han nämnde, vi är ju som storebror, lillebror på mattan, då är han, då har han ordet, punkt slut. Utan, och sen utanför sporten så kanske vi kommer tillbaka till våran broder, kärlek om man säger så. Vi har bra balans här. Så, och det har funkat hur bra som helst. Men det började med hans pappa. Att det var alltså Babels pappa som har tränat. Är han kvar på klubben? Han är inte fysiskt. Han är till och från. Närmare lite mycket så kanske. Till och från så är han hemma i Stockholm, men han håller på med andra typer av verksamheter, om man säger, mycket utomlands och så. Och det är ju det som har varit tanken, att Babel ska ta över hela min karriär, om man säger. Så idag är Babel min head coach och min tränare. Och det kommer alltid vara vi också. Jag tänker på det, för att jag vet, jag jobbar ju med Zlatko liksom. Och vi är bröder och sådär. Är ni alltid sams? Nej. Shit, alltså, du vet, vi har haft våra krig. Alltså vi hatar ju varandra under camp. Ett, det kan säkert vara för att Nabi är äldre. Jag är yngre. Stoltheten är säkert lite över. Men nu, efter alla år, det har gått bra. Så jag tror Nabi värdesätter träningen först och heden och stoltheten sen. Men sen så fort campet är klar, vi pratar lite på en vecka. Alltså. Det är sant. Fan, det låter som en efter match. Efter man nu senast när Nabi körde mot Brassen i Uppsala, va? Ja. 3-4 dagar säkert, vi pratade inte. Nej, men alltså, det har ju inte att göra med att vi blir ovänner. Eller, du vet, tänk att man har spenderat 4 månader ihop varje dag. Man har inte gjort något annat än att bara äta, skita, sova, fighta. Och det här gör man ihop. Och det här hör ju till för att man lägger ihop en plan och hela den biten. Liksom. Så matchdag, då är man så jävla sammansvetsade. Just för att man har varit hacke här på varandra. Så att så fort uppgiften är avslutad och sådär, då... Jag tror att det bara på ett naturligt sätt sker. Jag tycker är starkt med den fighter- och coach-relation. Jag ser ju många fighter som typ torskar en match. Och sen skyller de på, fan, jag ska byta klubb, jag ska göra det här. Jag har sett många gånger att folk gör så, eller fighters. Och jag har sett många gånger där folk också stannar kvar. Och det är också så här en grej att stanna kvar. Förstår du vad jag menar? Att försöka så här, utvärdera tillsammans istället för att bara skylla på din coach. Bara, det är ditt fel att jag inte... Alltså, förstår du vad jag menar? Så det är stort att kunna vara kvar efter en förlust och kunna vara så här, vad hände egentligen? Vi ska prata igenom det här. Hur ska vi göra det bättre? Ja. För man har sett det så många gånger att du vet, det är inget fel, tycker jag personligen, att okej, du kan byta coach och allting, men inte efter en förlust. Förstår du? Jag, kring den delen tycker jag att många bara ger upp snabbt. Du vet. Istället för att okej, vad gjorde vi fel? Vad kunde vi bli bättre? Hur ska vi tillägga extra folk? Men det har funkat liksom i 5-6 års tid. Jag tror snarare att det mer handlar om det, om jag ska vara. Alltså lägg på en, typ, vi gör det här, du vet, att coachen inte säger så, du vet, utan man öppnar upp sig och man... Nej, men man kan ju alltid så utveckla, man kan alltid sparras på olika klubbar, man kan alltid göra sådana saker, men ändå att man håller en fokus där man har en tränare som bryr sig om dig. Förstår du vad jag menar? Istället för att gå till kanske en klubb där det är 100 andra fighters och du är bara en av dem. Alltså lite sånt tänker jag, behandling. Och man ser det ofta. Men det är lite så vi har haft det i just det MMA-gamet, och Nabi var ju min första MMA-fighter, så det blev min prospect för fighting i MMA. Sen har jag ju massa med duktiga stående killar och sånt. Så att det var där vi började, och där uppgiften har vi byggt upp. Vi har ju bara haft en motgång, en förlust nu som var förra året, eller i år till och med. Hur gick det då? Hur gick dina tankar där? Innan vi kom in på den matchen, som vi snackade allihopa, vi har haft poddar med Brima, och han har missinformation från min del, för vi snackade om det att Nabi, i kontraktet stod det med armbågar, du signade, sen ringde du mig och sa vad heter det, ska vi köra med armbågar? Inte, alltså, det är lite osäkert för erfarenheten är inte på plats. Alltså, jag tror inte ni kommer köra med armbågar. Sen var det var det sista sagt. Och jag har också snackat med Brima och sagt hur det var. För jag tog på mig den här, just den delen. Jag tänkte att vi stryker det här, för vi har snackat lite grann allihop om det här. Även jag pratade med Brima. Att jag sa verkligen att jag tror inte, alltså jag för mig att jag sa till dig att det blir inga armbågar som jag tror. Och sen dess har inte någon pratat. Och sen kom matchen på fight nighten. Och sen bara, kaos, du vet, bryr dig inte. Jag förstår din grej, jag förstår allas grej. Att
du är inte förberedd med armbågar, men jag bryr mig om att förbereda sig för armbågar. Du vet, det var lite misskommunikationer och just den felet tog jag på mig. Men det vi har ändrat för framtiden i FCR är att alla matcher, alla som lyssnar, alla matcher med fucking armbågar när du är proffs. Perfekt. Punkt slut. För det var så här, det var verkligen, jag satt ju där och tänkte, fan, jag vet att jag har sagt det till han, men sen kollade vi kontraktet, det var en helt annan grej. Mm. Och vet du, som sagt. Men jag tror allt det här har ju framgått sen tidigare, att att det har blivit ett missförstånd här från din sida. Alltså. Jag tog på mig. Jag tror att även de är fullt medvetna om det här. Och det som kanske kan ha blivit lite fel, det är att man fortsätter att spä på med just den här biten. Att Nobbe ville inte köra, han var rädd, han var si, han var så. Mm. Det där tycker jag är lite onödigt. Så jag uppskattar jättemycket att du talar helt öppet och lägger fram korten på bordet. Ja. Att det här inte handlade om att Nabbe inte ville vara där eller Och det var en sak som inte ens jag visste. Det är 100% hur det låg till. Nej, han var inte inne i det. Han var i streamen, jag och Jörgen var back alltså, där. Det enda jag får höra typ i mina lurar, matchen är avbokad. Det är det enda jag vet. Och sen utvärderingen efter det, det är lite så här. Men i slutändan, det var en match, eller hur? Mm. Och ingen kan säga att du är rädd. Du är en fucking fighter. Det är bara skitsnack. Alltså så. Men det var en miss från min sida i Brima Falls avsnittet att inte ta upp just den biten. För jag var inte helt 100% medveten om det heller. Nej. Men nu klargör vi det. Så det är ingen mer med det. Liksom. Det är inga konstigheter. Nej, det är ingenting att dra för förlusten. Ingenting. Alltså, från vinsten från Brima heller. Och det är sådär. Och det blev en miss där. Och jag tog på mig det felet. Alla vi har fel. Det här uppskattas jättemycket från min sida, skulle du veta. Mm. För att du vet, att få höra på osanningar ute i media och det blir fel. För att jag personligen själv skulle aldrig göra en sån sak. Mm. När jag vet att innerst inne att det kanske inte är så till 100%, men jag säger det ändå. Mm. Så jag uppskattar det jättemycket. Jag har sagt det nu liksom efteråt till dig och alla fighters. Vi går alltid efter kontraktet, för att du vet, jag sitter med telefonen plingar som fan. Mm. Man babblar massor med ibland massor med skit och glömmer bort sig och så ser man fel saker. Så jag har sagt, vi har alla snackat om det här. Jag har också snackat med alla bokstavligen. Vi går alltid efter det, vad som står på pricken där, och sen blir ingen missförstånd. Mm. Det är bra. Vi har haft det här idrott med armbågar, Irma Nermin matchen också. Det var flera gånger med armbågar. Men som du säger, jag tycker det är viktigt att ta upp det här. Om man gör fel. Jag vet exakt hur du känner. För att jag har varit tillsammans, eller vi, FCR, har varit tillsammans sist. Någon säger någonting om FCR och jag vet att det inte stämmer. Förstår du vad jag menar? Så det är viktigt att ta upp, och därför vill jag också ge chansen. Och fan, vi ska prata om det här. Förstår du? Om det vi kände också att det måste tas upp, att det var fel från hans för det är fett frustrerande att bara sitta där och bara, fan, det var inte så här det gick till egentligen. Men det sägs att det var så. Och det här är anledningen till varför jag tror att FCR kommer bli värsta grejen. Man lär sig av sina misstag och går vidare. Man vill bli bättre. Man kan alltid lära sig. Alltså, man blir aldrig bäst. Nej. Bara sådär. Nej. Alltså, det finns... Och det kommer med ett pris. Ja, att ibland kommer man göra misstag och så vidare. Jag tror att det viktigaste är att ta ansvar i de här frågorna. Därför det blir uppskattat som fan från min sida. Det förstår jag. För att ärligt talat, folk har ju kommit fram till mig. Men vadå? Bangade du ur och köra med armar? Snälla, jag håller på med fighting. Ja. Vad snackar du om? Vi sysslar inte med minigolf eller så. Jag hade inte hållit på med det här om jag var rädd för Ebrima eller för den. Eller nej, för alltså generellt. Utan rätt ska vara rätt i det här fallet. 100%. Vi får göra rätt för oss när vi gör fel. Det gör vi. Och vanligtvis försöker vi göra. Man försöker alltid göra. Och som sagt, den matchen liksom, det var lite kaos tillbaka, men vi löste sig. Alltså, det var kaosartat. Jag och Zlatko fick ju springa. Jag tog hand om den här. Han fick springa mot Ebrimas hela tiden. Och det var... Hur tajt in på matchen var det? 40 minuter. Ja, men allting var ju lugnt från början. Alltså, det startade 40 minuter innan. Det var ju så att de accepterade det här. Zlatko gick ju över till dem och förklarade läget. Och så ligger det till. Det löste sig liksom. Ja, men... Men jag känner att det, så som jag förstår så gick det jättebra att köra utan armbåge. Nej, de alltså först och främst vi ville köra med det, för det stod i kontraktet och det stod ju det, och sen var det så här. Fan, den är, alltså, det lagt så här så jävla situation, och jag bara, fuck, ska vi göra nu, du vet, fram och tillbaka, så, ja, men vi kör, du vet, och vi gjorde en deal, vi kom överens om en sak som vi ska göra, och de gick med på det. Och även nu när jag snackat med Brimma, så ja, men det, jag sa till han själv, jag gjorde fel där, och det var jag som orsakade att det blev kaos. Men som sagt, en sak stod där, en sak så jag, och du vet, det var en miss från match, alltså från min sida. Men ni kom överens, ni körde matchen, that's it. Och när jag snackade med Brimma, alltså, jag känner inte att det är något bad blood med er. Nej, inte alls. I Uppsala är jag där på dig.
Jag gjorde samma, ja. Ärligt talat, när jag satt och såg hans match. Jag gick till och med fram till han efter och hälsade att han skulle krya på sig. Jag såg att han var lindad med axeln. Är det någon som vet vad som poppade den? Den är kul led och han har haft problem med det ett tag. Så, men han ringde mig samma situation som med dig efter din förlust mot han. Vi pratade igår på morgonen, tror jag. Är det söndags? Jag vet inte. Ja, men jag ska rehabba, du vet, så här. Sen typ några timmar senare så är det snarare, alltså jag kan bara inte släppa det. Jag måste en fucking match men nu. Alla måste äta. På tal om just det, alltså. Men vi gick ju in på allt det här med tanken på coachrollen, förluster i karriär, första förlusten. Men nu har vi klargjort det här med armbåga en gång för alla, hoppas jag, så att alla förstår. Hur kändes det liksom? Hur var ert förhållande där efter en förlust? Vad kände du, Nabbe? Oj, den blev mycket starkare än vad den var innan. Alltså, det kändes som att den stärktes. Och det positiva sidan. Ja, gud ja. Alltså, du vet, att få gå in där och inte visa vad man egentligen kan göra. Och göra ett misstag och så bara pam, så är man där, helt enkelt. Just den feelingen, jag tror inte det finns någon annan typ av bensin som kan göra den feelingen starkare, om man säger. I det där fallet så handlar det mer om att man vill gå in och bevisa för sig själv att man kan mycket bättre än vad man gjorde innan. Och det är där det händer någonting. Och jag tror att våran alltså anledningen till att våran relation blev starkare där och då är för att han vet ju också att jag kan mycket bättre. Så nu står vi två stycken individer som jobbar med varandra dag ut och dag in, och sitter på de här känslorna liksom, och vet att puff, vi kan mycket bättre än så här. Så att på ett naturligt sätt så blev det bara, nu ska vi verkligen visa för oss själva att det här är inte vi. Nej, jag fattar. Vilken typ av bränsle får man efter en sån grej? Det går inte att beskriva, man blir ju nästintill lite knäpp. Alltså. Man vill bara gå in där, helt enkelt. Och bara, man vill bara att dagarna ska gå och så bara att man står där och nu, shit, nu händer det. Nu kör vi liksom. Det är bra att man får den här bränslen efter en förlust. Alltså jag känner ju också så att när man misslyckas med någonting i livet, det kan vara vad som helst. Vi känner ju likadant om jag är någon fucked up och är galen och har gjort fel och sådär. Alltså det äter ju oss också, förstår du? Om man säger, okej, det här ska aldrig hända igen, vi måste köra på. Men jag kan inte tänka mig för er, det är så mycket, du vet, fokus på en person, du är där, allting är på dig, förstår du? Så det måste vara sjuk känsla och motivation under träningsläget i nästa match. Och på tal om nästa matchen då? Mika Perkele. Nej, inte det. Jag ska gå in på FCR 17 i Uppsala. Ja, brassen. Alltså, berätta lite om, som sagt, en prima förlusten, hela förberedelsen inför den matchen. Och först och främst, du skulle möta Mika Kallio. Jajamän. Sen var det byte av motståndare på kort notis. Vad kände du i det skedet? Ja, du blir alltid lite rörigt när det blir... Du vet att man har tränat inför ett visst motstånd, vissa färdigheter som den motståndaren har och så vidare och så vidare. Egentligen så ska man alltid vara redo för allt, såklart. Jag tror att vi är det också, men jag tror att rent mentalt så blir det en liten... Yes. Speciellt om man har någon vecka på sig bara. Men det var okej. Okay. Det var liksom... Jag kunde handskas med känslorna och vi kunde göra det liksom. Det var inte två dagar innan, utan vi hade ändå typ 3 veckor på oss. Ja, men det var 3 veckor någonting. Ja, innan 2-3 veckor. Ja. Vi fick göra bara några stora förändringar så i det var träningen. Ändå, det var okej. Okay. Vi var tvungna att göra lite justeringar i liksom det vi hade tränat inför. Och nu var det en brasse med, jag tror, brunt 6-2, eller svart bälte. 6-3, eller brunt 6-3. Bälte. Eller det, finns, det finns ju några roliga stories bakom förberedelserna inför den här matchen. Jag hade ett katt också. Jag var nere i Göteborg. Just det, var ju snack om det där. Jag hade ett jättekänt, du vet, ganska djupt katt som var så här, precis när den här förändringen skedde med motstånd och hela den här biten, då hade jag också ett djupt katt. Så jag var så här, Babel, vad fan? Vad fan, Babel här? Kolla, vad fan ska jag göra? Liksom. Men där är vi ett lag. Vi anpassade träningen och vi ändrade lite grejer. Han var ju nere hos Akira i Redline. Några goda vänner till oss. Det var där han åkte på ett cut. Det är en sport, det är tunna handskar. Vi hade bra sparring. Vi sparrades ju inför en boxare som vi nu ska möta. Men så blev det en brasse. Då var det dags att börja grapplas ännu mer. Fick cutet, kunde knappt grapplas. Körde med våran kära kollega Erik Valorian, som är brunbälte, jätteduktig på marken. Som körde med Nabbe trots sin match förberedelse mot en striker, så fick han köra grappling med Nabbe på sidan och inte kunna komma åt hans cut.
Så sista veckan kunde du träna normalt, men i två veckor var det ett cut. Ja. Jag kommer ihåg, jag fick bilden och Abbe bara, shit, jag har cuttat, vad fuck ska jag göra? Jag bara, ni vet bäst, jag vet inte vad jag ska säga. Men det är så här, kolla, jag ser, jag fattar om cutten hade varit 3 dagar innan. Exakt. Det är en sak. Men det här, var det jag menade. När du kom till Uppsala, jag såg inte skatten. Nej, precis. Det var, alltså, det var förmodligen att det kunde gått upp om det träffades. Ja, men, exakt. Men det blev ju själva alltså campet inför matchen. Ja, man och kan det här blev ju att vi var tvungna att ta bort all typ av sparring. Yes. Jag kunde knappt grapplas med ground and pound. Du vet, allt som bara kunde leda till att det här kattet började läcka fick vi ta bort. Det var tufft. Och det var så här, okej, skitsamma. Nu vi kör bara. Ja, alltså, vi har tränat i 3 månader. Mm. Vi har varit, som han nämnde, nere hos våra vänner i Malmö, Akira Korasane och hela hans team. Underbara människor. Bästa, och wow. Alltså, de kan verkligen fighting. Alltså. Akira är sjukt jävla skicklig. Bibliotek, man. Sjukt rolig människa också. Han stod ju i min hörna. Om det också. Men nu går du den här matchen, brassen hoppar in som är mycket mer erfaren egentligen. Walkouten, du har den här gladiatorlåten. Det var nästan redemption. Alltså så här, du vet. Hur kändes det? Jag inte fan vilken låt det var. Men det var ju från Gladiator. Absolut. Hur kändes det liksom, hela den här walkout? Det måste ju ändå, du vet, från förlusten till den matchen. Måste ändå varit mycket tankar hit och alltså, som du sa. Egentligen en tanke bara. Jag planerar inte på vad jag ska göra efter matchen. Jag är där inne för att dö den här gången. Här och nu liksom. Jag är där inne för att göra allt. Går det 3 ronder så går det 3 ronder. Men jag är beredd på att satsa allt när jag väl går in där. Och det var typ den känslan jag kände. Sen allt annat runt omkring. Och nu har man ändå gått ett par stora, riktigt stora matcher. Och du vet, där det är tusentals på läktarna. Mm. Och det är kameror upptryckta i ditt ansikte. Och det, du vet, de första matcherna, då är det ju bajsnödigt. Man står där, man fattar ingenting. Du ser alla dina nära vänner. Men nu är allt det där borta. Mm. Så nu egentligen så var det bara den tanken som slog mig. Att nu är vi här. Nu är allt som jag har krigat för nu i flera månader och offrat. Och nu händer det. Och det märktes ju även innan matchen. Du hade mer fokus på bara fighten. Det var inte så här biljett. Det märkte ju vi också. Utan Latko, min fokus är, du vet, fighting, vinna, ja. That's it liksom. Det var lite mer åt det hållet just den här så matchen. Så kommer det fortsätta också faktiskt. Exakt. Från och med nu så är det bara fighten. Alltså, vet du vad du borde göra? Du borde anställa en människa som säljer biljetter. Det är på väg. Det är på väg. Alltså, det blir jag göra. För att det där är helt ditt jobb. Folk fattar inte hur mycket han har att göra. Jag har sagt det där också. Det är inte så enkelt. Jag kommer ta över den rollen hos han. På den biten liksom att... Speciellt sista 2-3 veckorna. Ja, det är då det blir drag. Ta över den. Det är då det händer grejer. Du har jobbat med varandra tätt in på nu. 2-3 matcher. Tre matcher. Du vet ju själv hur mycket det är fixa och trixa. Nej, det är mycket. För mig är det mindre än för dig. För du skickar mig, jag behöver 5 minuter, 10, 15, 20, 30. Jag skickar dem, sen måste du klistra, klippa, skicka för anteckningar. Men att du ska ha den fokusen innan fight. Vilka fått, vilka betalar. Det är enkelt att bara träna inför en match och gå in och ha ett fokus på bara matchen. Men det folk inte fattar, det är att jag för att kunna göra det här som jag har gjort, så har jag varit tvungen att hålla koll på 3 bitar samtidigt. Mm. Så det är inte bara matchen. Det här har tagit mycket av min fokus. Mm. Mycket av min potential väl inne i buren. Mycket av den energin som jag borde avsätta för att bara fokusera på matchen. Ja, jag fattar. Nu är vi där. Mm. Så nu från och med nu så är det bara fighten helt enkelt. Men det märkte ju Zlatko också där, att det var ju mer jag och du som hade kontakt. Ja, men det, alltså, sen i Brima-matchen så är ju bara du och jag bollat så mycket som möjligt. Ja, liksom. Men det var, du tog med dig över där. Och så. Ja, exakt. Det är bara bättre för att han ska kunna fokusera. Alltså, det är ju så det är. Alltså, du vet, fighting är ju, man ska fokusera på matchen. Det som man har framför sig, så är det. Och varenda grej som tar bort ens fokus. Och du vet, ibland, du vet, som promotor, matchmaker, vad jag är, märker att många fighters, de tappar fokus på fett onödiga grejer. Ja. Inte nu biljetterna, nu pratar jag generellt så här. Varför håller du upp det här knockouten? Varför gör du det här? Varför, du vet, så här, man bara... Jag får mycket frågor, så här, inte från dig eller någon som du möter, inte bryr mig heller, någon generellt, så här, random, bara... varför lägger ni upp att han blir knockad när han, du vet, det är din vän? Jag bara, men det här hände på den här galan och den här killen som knockade, han ska köra också. Förstår du vad jag menar? Mm. Och vi promotar att han kör. Sen kommer vi promota att om han har vunnit över någon, kommer vi promota hur han har vunnit. Och du vet, alltså, svenska scenen är ganska generellt, skandinaviska scenen är liten. Många känner många. Blir och många blir så känsliga. Ja, men folk är känsliga. Och du vet, och för min del, för vår del, från FCR, om vi ska växa och bli det vi vill bli,
Du måste, FCL måste vara helt neutral plattform. Du måste vara helt opartisk när det kommer till just det här. Ja, vi har lagt upp när du blir avslutad Brima, vi har lagt när Brima blir avslutad exempelvis, vi har lagt upp, alltså vi lägger alltid upp avslut beroende på vem som kör och anpassar marknadsföringen inför vem som kör. Ja. Vi kan inte sitta så här. Nej, men alltså, ja, vi gör inte det för han blir lack. Det funkar inte så. Alltså om vi ska promota att Johnny Thomas kör exempelvis, då måste vi lägga ut hans avslut. Ja, så såklart. Så är det. Och vi ska prata, du vet, hänger med. Det är såna här grejer som många inte fattar. Mm. Och det visar fokus. Det är inte fokus på det. Du har match också på det här kortet. Och vi kommer promota det också. Men du ska fokusera på din motståndare. Inte att du har torskat den här för ett år sedan. Och det är avslut. Exakt. Fokusera på det du ska göra. Mm. Och skit i vad fan vi lägger upp. Visst, vet vi hur vi ska marknadsföra. Ja, såklart. Alltså han vet. Det är ert jobb. Jag kan knappt klippa ihop en videoklipp. Ja. Men han kan de här grejerna. Jag kan andra grejer, förstår du? Men vi vet vad vi ska göra. Vi är aldrig här för att ni ska trycka ner en fighter. Utan vi är här för att vi ska promota en gala, sälja biljetter och få en show som i lördags. Det var fucking show i arenan. Ingen med det var folk. Det var en jävligt bra gala alltså. Innan vi går in på allt det här. Jag ska det var bra. Ja. Matchen, återigen. Snackar vi brassen nu? Yes, nu snackar jag om FC 17, Macon James. Det var en viktig match faktiskt. Det var en viktig alla match. Fronter. Vi sa det också så här. Det är också, när matchen börjar, han pressar hårt direkt. Vad känner du? När han är bara rakt på sak. Jag var lite på min vakt. Ja, för att vi hade, den här killen var väldigt, väldigt skillad grappler. Och vi vet ju att för att kunna skjuta på en motståndare i det här fallet, så man kan inte göra det från 3 meter exempelvis. Nej. På ett naturligt sätt så behöver man korta distansen. Mm. Så det som gick i mitt huvud hela tiden var takedown. Mm. Takedown defense. Jag var tvungen att ta med det i beräkningarna. Men så fort jag märkte att shit, fan, killen slåss alltså. Han kommer in i mitt game. Han dyker inte, han pressar inte upp mig mot buren. Jag behöver inte tänka på just de delarna där och då. Mm. Så jag tänkte, okej, men jag testar att slå tillbaka. Och se ifall han tajmar dyket. Men så jag landar ju en överhand och en krok. Kroken träffar ju typ rakt över munnen. Du sänkte han? Alltså, du, han var den första sekvensen. När jag var mot buren. Den kommer sen. Så då träffar jag han med en överhand. Ja. Jag tror att jag träffade lite halvt. Mm. Men sen träffar jag med kroken. Mm. Och då, vi väntade ju hela tiden på dyk. Men han tog ett steg tillbaka istället. Mm. Och då behöll vi pressen. Mm. Så att när han tar ett steg tillbaka, då tar jag ett steg fram istället. Och då fick vi pressen. Och sen så lite invecklat. Gå inte in på detaljer nu. Lite invecklat, jag kommer inte gå in på detaljer. Men vi visste att han skulle komma. Ja. Och när han gjorde det så var den förberedd. För grejen är, jag tror i den där första exchangen när du var lite mer mot buren, när du slängde de där första 2 slagen, då började han, alltså jag tror han kände av det och fattade det. Ja. För som du sa, han började backa direkt. Men när du connectade, alltså han somnade ju det. Den andra sekvensen. Ja, och sen du slog han igen på vägen ner. Det kändes som att du väckte upp han. Förstår du vad jag menar? Så han var borta, han var på väg ner, du slängde en till krok eller någonting. Ja. Säkert 2-3 gånger. Det var en sån här flash knockout. Och jag blev nästan nervös alltså. Vad händer? Vad händer? Varför sover han? Jag fattar ingenting. Och du smaskade hårt där. För alltså, det var en jobbig nedslagning. Alltså den första som träffade över munnen. Jag fattar inte hur han kunde komma tillbaka. Men jag tror du väckte han på andra slaget. Alltså på riktigt. Om du kollar på videon, han sover och sen kommer andra slaget. Jag såg hans ögon från sidan bara helt borta. Jag fattar. Och det var Anders, vad domaren var. Jag tror att han heter Daniel, var det inte? Mattias. Han ville bra stopp där, för att jag såg ögon på den brassen. Han var vänd mot mig när du sänkte han. Man såg det, det bara gick, du vet. Och sen vaknade han till liv. Och sen gjorde jag inte han så mycket visslingen. Och det kunde vara så här, ja, early stopper tänkte inte visa. Men det var, det kunde 2-3 slag till. Jag missade ganska många när jag väl låg där nere. Jag tror att man såg min frustration. När jag, alltså du vet så här, varför sover han inte? Jag har hellre en sån där stopp än typ vissa jag har sett ibland. Det går för långt. Mm. Du vet att alltså, vissa, det är fucked up alltså. När vissa, de får 10 slag. Ja, jag hade ju bara fortsatt. Jag hade ju inte slutat. Nej. Alltså, nej. Då kanske han hade fått 5-6 extra. Mm. 100%. Och då kanske han hade legat helt utslagen. Ja, och det är så lite onödigt ibland. Jag faktiskt är ju bara där för att utföra min uppgift. Sen, jag tittar ju inte ens på domaren. Utan jag är bara inne i fighten. Och sen så när det är slut, då är det slut. Liksom. Men hur kändes det?
ta den där vinsten och göra det avslutet. Oj, alltså rent känslomässigt, jag tror inte jag kan sitta här och beskriva, bara så här på, med ord alltså, men komma från en torsk så där, du vet, och känna alla de här känslorna som jag har gått igenom nu, du vet, man innerst inne vet att man, alltså jag hann ju inte ens visa någonting mot det. Mm. Jag hann ju inte ens, du vet, komma igång, ingenting. Så att det var, nej men det var ju helt, det var helt otroliga känslor som man typ, idag har jag så här fått, nu är allting liksom klart smält och hela den biten, men det tog ett tag för mig att ta in liksom exakt hur det här utfördes och vad jag gjorde och att jag gjorde det liksom på så sätt som jag gjorde det. När du firade där på balken längst upp på UFC Fight Pass-spelaren eller balken, hörde du musiken när alla sjöng? Jag hörde ingenting. Jag sa det till er fotograf som var här utanför. Maria. För jag kände igen honom. Exakt. Det första jag sa när jag kom in här nyss, jag hälsade inte ens på er. Nej. Jag sa typ, du, jag ber om ursäkt. Han stod och sa, kan du vända på dig? Jag vill ta ett foto från den här vinkeln. Men när jag sitter där, det är ju... Men du hörde inte att folk sjöng? Och... Jo, det gjorde jag ju såklart. Men det var enligt mig en av de mäktigaste post-fight celebrations någonsin. Den var fel. Och låten den är fel. Den var fel. Och sen är Raymond firar med sin son. Är fel. Alltså, det sker sedan olika post-fight-firen. Vi hade många bra den galan faktiskt. Jag tror galan överlag var den bästa. Det var första rounds knockout. Du vet, det är svårt också vilka knock var bäst, Eriks eller Nabbes, för att Erik är en grappler, 40 bast. Jag tyckte Eriks var fett. Men det har jag sagt också. Alltså det var helt slockande. Det har jag sagt. Faktiskt. Det har jag sagt. Men jag tänker mer på pressen Nabbe hade, förstår du, menar det var så mycket press och man bara, vad händer nu, kommer förlora, kommer vinna, du vet så, du vet, det är mycket som händer och sen bara puff. Och sen bara avslut var fet också. Alltså, ja, det var många bra avslut. Många bra avslut på den här. Alltså, vad händer med den här Tony Lampen? Han har fått tre tuffa matchningar. Men det är som Bane säger, han går in i folks game och den här killen ska dra 2-3 överhänder och sen dyka bara, det är det han ska göra. Men Stigenberg är också jävligt skicklig. Man ska inte, han möter ju de bästa. Jag vill inte se, alltså, jag vill inte se det där mer. Nu räcker det. Det räcker. Jävla matcher, alltså. För mig är det lite så här, fan, det är mycket för mycket blod, för mycket slag. Ja, det var mycket blod nu också, alltså, i helgen. Det var ganska mycket. Men alltså, sporten går ju ut på att gå in där och försöka bli träffad så lite som möjligt och träffa så mycket du bara kan. Exakt. Jag tror folk har missförstått sporten lite grann, att man ska gå in och förbereda sig på att ta hur mycket stryk som helst. Absolut så, man ska ju inte ge upp. Det är inte det jag menar, men alltså, de här tre matchningarna Tony Lampen, han har tagit mycket, alltså. Tuff fan. Tre tuffa matchningar. Men efter matchen då? Jag tyckte han laddade ner en bilen, var fett nice, alltså. Jag kommer inte så, vad gjorde vi efter matchen? Han laddade bilen. Ja, just det, du laddade bilen. Jag var fan, jag var första gången. Du sitter och laddade bilen. Du vet, när Nabbe skaffade elbil så sa han till mig, coach, måste skaffa elbil, det värsta grejen. Nu har ingen mig, jag vill ta elbil, han måste stå. På vintern, du är bara tid. Det här är min första vinter också, vill jag tillägga. Jag har inte varit där inom. Hur känns det då? Batteriet börjar på 50. Det känns lite nervigt, alltså. Alltså ärligt, aldrig diesel skulle vara. Nej, men alltså. Ja, det har jag, men det kostar också in i helvete. Det, alltså, det gör ju det, alltså. Men ja, efter matchen, shit alltså. Det var ett sjukt tillfälle det där, när Zlatko och Alex. Det direkt efter fighten, eller? Vad gjorde vi efter galan? Matchen? Vad gjorde vi efter matchen hela vägen? Vad gjorde vi sen? Jag åkte bara hem. Det blev jättelukt. Ja, just det. Han sa, han bara, det är hemma för vi ska vara så och hänga med vännerna. Kommer jag ihåg. Sen en timme, två efter, vi ringer han. Vad gör du? Jag sover. Alltså, grabbar, med sin donken på sig. Det blir så här. Ni vet, när adrenalinet lägger sig. Och när allt bara, du vet, man har tränat 3-4 månader inför en match. Du är helt sliten i kroppen. Du känner bara. Så fort adrenalinet släpper. Det är kört. Då blir man som en... Alltså man blir helt utslagen. Så fort alla känslor och alla nerver och allting bara släpper. Då är man inte kaxig, alltså. Nej, då är man slut. Det är så jag känner nu efter galen. Ja, men ni om någon borde veta. Man får en verkligen en dump. Den kicken hela veckan. För ni blir också nervösa. Ni är också på helspänn. Man går ju på adrenalin hela veckan. Typ. Ja, jag vet. Exakt. Fan, alltså. Så jag åkte bara hem. Ja. Det blev lugnt. Det blev såklart som coach Babel här säger. Men donken på sig. Ja, men vi har ju en rolig story innan matchen. Som bara Akira kan bevittna. Nabban gillar ju att visualisera mycket om match och så vi brukar alltid gå, jag och han bara promenera och hela den här biten. Du har hört den här, eller? Och så går vi dit, vi har gått i stan i en timme på morgonen, vi har tagit det lugnt, vi ska till matchen. Fight day, exakt. Efter frukost, vet, när han har bantat klart, han har ätit upp och, du vet, och fått i sig allting han ska ha.
Så går vi mitt i stan och vi har pratat om gameplan och du vet, och vi har haft den här gameplan mot den här brassen i 3 veckor. Mm. Men ändå så ska han fråga mig på matchdagen, du vet, nerverna börjar kicka in. Men, ah, men nu kan vi gå igenom det igen. Ska vi gå igenom det? Och så, i Uppsala stan. Ja, så går vi utan, precis utanför hotellet. Mitt i stan. Vi vet ju inte att vi är utanför hotellet. Nej, vi är inne i våran värld. Coachfighter, vi pratar. Vi två bara. Han ställer mig frågan, men nu måste du visa mig. För nu fattar jag inte. Jag bara, på gatan. Jag bara, och jag säger till honom, men nu går vi. Utanför H&M typ. Ja, och jag säger till honom, nu går vi till hotellet. Så, men vi är tydligen utanför hotellet, men jag har inte märkt. Och då tänkte jag att Akira har ju kanske 3-4 våningar upp. Ja. Och han kollar ut från fönstret. Och så gör Nabbe så här, visa mig. Typ så, för att jag vill ju fortsätta gå. Ja. Och då ska vi börja diskutera den här knocken. Eller hur vi ska slå han och sånt. Och så börjar vi gå igenom det och det och det. Och från ingenstans så... så är det någon som ropar på oss och vi fattar ju inte vem. Vad fan håller ni på med era jävla och konstatera att det är svenska byggare som. Jag ser en gubbe som håller på att bygga, du vet. Så du vet, vi kollar på handen på vad fan säger han, vet, typ jag ska gå in och slåss om några timmar. Jag är ju på, du vet, jag är där. Så han blir helt spänd, du vet. Och sen så, och så ropar han, kolla upp era idioter typ så. Och då kollar vi upp och då står han och dör och garvar och filmar oss. Då har vi stått och gått igenom gameplan, så även om den var rolig så... Fattar du vilka som sänkte den här byggaren? Jag ögondödade honom en minut kanske. Sa du till mig? Du vet när axlarna kommer fram, du vet han börjar spänna sig. Det är matchnerver. Akira, han är värsta karaktär. Jag tror Akira berättade för mig. Jag är inte säker om det var Akira, för jag var så identifierad. Han Nabbe och Bob, de står fucking sparras utanför hotellet. Men han måste ju förstå. Alltså coachen kan stå, hans motståndare kan bara stå och kolla vad han ska göra, du vet, om han är vaken, du vet. Nej, vi ska hoppa dögar och det är som det är. Nabbe i moment, du vet, och jo, till slut alltså, jag fattar det. Det var jävligt kul. Nabbe är riktigt sån här, du vet. Det spelar ingen roll om vi är på Donken och vi är utomlands han ska ändå veta exakt vad jag menar. Och han måste verkligen ha det förklarat på ett visst sätt. Nice. Men det är därför jag tror också det snarare handlar om att jag skiter i. Jag bryr mig inte alltså. Men om vi går... Om vi går till den här knocken, den var ju väldigt perfekt utförd liksom. Och det, om jag får säga det, eftersom det är väl antagligen jag som har sista ordet på Nabbes performances, men det är ju hans bästa prestation, det är ingen snack om saken. Thailand-matchen, absolut, den var jättebra, jobbade mycket, träffade ut sånt. Men där hade vi mycket skador, vet, Nabbe hade problem med axeln, baksida lår. Just det. Så han fick inte ens, alltså du vet, när Thailand cover up med sin guard fick vi inte ens göra ett knä, han fick inte lyfta på sina fötter. Nej, min hamstring hade ju gått av 3 veckor. Så du vet, och sen hade han axeln som var paj, så att han kunde bara slå vänster handen. Jobba vänster, ja, någon gång höger, för att han behövde typ instinkt. Men han kanske slog 30 stycken vänster och 5 höger liksom. Mm. Men det sjukaste av allt är att när de här motgångarna kommer, då får man tillfälle att träna på annat. Alltså exempelvis gå ut i southpaw, slänga vänstern, alltså förstår träna du? Träna på man, vi fick göra jättemycket förändringar. Det här har ju gjort att på sista raden så har jag utvecklats ännu mer. Just för att okej, där var jag skadad, jag var tvungen att hitta andra vägar för att kunna göra det till ett vapen, om man säger. Och det har ju gjort att, ja men du vet, man utvecklas mer och mer och mer. Har du någonsin gått in i en fight där du inte har någon skada alls? Nej. Det finns inte. Alltså man har ju alltid lite ont här och där. Man har, du vet, vi håller ju inte på med minigolf återigen. Nej, eller bowling. Eller, du vet, det här innebär ju att du vet, ett par veckor innan match, då ska man ju toppa formen. Och då har man någonting som pajar. Ja men du vet, matchsparringar framförallt. När man ska vänja kroppen och få de här slagen i full tempo. 3 gånger 5 minuter. Det är klart att man har ont i knäna. Ja, lite där. Oh, det, är så. Det handlar ju om att skada varandra så mycket som möjligt i den här sporten. Så, jo, men sen är det att om du inte kör hårda sparringar, alltså man ska inte överdriva de här sparringarna, du vet. Men om man inte kör hårda sparringar, då känns det så här, jag vet, jag körde en match och då säger jag, men jag ska ta lugnt den här sparringen, du vet. Och du vet, jag kör inte hårt. Men då, när inför match, bara shit, jag har inte tagit ordentligt stryk nu liksom, så här, på en eller månad. Tempo, det är själva slaget. Ja, tempo, du vet, hur kommer jag reagera nu när han kommer stenhårt? Hur skulle du reagera? Så det är därför det är viktigt att få så här. Fast ibland nu till exempel, när jag inte sparras, jag har sparras på flera år. Jag känner, fan, hur skulle jag reagera nu? Förstår du? Det är så här, om någon gjorde det. Jag tror man reagerar likadant, fast det skulle mycket ondare. Fast kroppen går så här. Det är färskvara, timing är färskvara. Du fattar vad jag menar, jag tror liksom det är viktigt att ha det med inför match, speciellt när du vet att du ska slåss det datumet, du får den här, alltså du får stryk. Det är viktigt att få hårda slag på sig, kunna ta dem, och då är självförtroendet höjt. Men jag tror tycker ni om det? Alltså självförtroendet höjs. Exakt, och bara förbereda kroppen. Har ni liksom, när ni sparras och så på klubben, kör ni stenhårt? Ja, eller vi har kör ni? Stenhårt. Ni gör det så, på sparringarna. Ja, men det sitter olika, det situationssparring självklart finns. Vi har distanssparring och alla såna här grejer. Men vi sparras 3 gånger i veckan ungefär.
två gånger det drillar innan sparringen. Yes. Sen har vi lördagar matchsparring. För det är matchdag, så vi vill alltid visualisera till den här dagen. Yes. Mm. Och ibland kan jag vara taskig, du vet, och jag kör fredagsfys. Mm. Vet, två timmar. Så man är slut innan. Ja, nej, slut. De kan inte gå. Du vet, de har ont axlarna överallt. Så kan de köra fullgas. Men det tvingar dem till att vara smarta. De kan inte bara slå för att slå. Nej, nej. För vissa fight, vi har vissa fight. En kille på klubben nu som vann SM i kickboxing. En duktig kille. Värsta fysformen liksom. Han, alltså det spelar ingen roll om du är bättre än han. Alltså han kommer slå ut dig konditionsmässigt. För han har så brutal fys. Men det där får honom att vara lite smartare. Så vi försöker jobba med utveckling hela tiden. Men Nabbe han sparras ungefär två gånger. Och sen sparras han med mig alltså hela tiden. Du vet när vi kör mitt. Det är inte att han slår på plattor och gör sig trött. Vi jobbar timing. Alltså jag blir träffad av han varje dag liksom. När han slår. Och han slår inte lätt så att. Mm. Man blir ju trött i huvudet när man har tränat med Nabbe några dagar. Shit. Så att till exempel mot Brassen som vi tränade just den här högen, exakt som vi gjorde in mot alla andra motståndare. Nu fick vi byta och sånt, men fick vi ändra lite stance och hela den här biten. Så att det är, träningen är anpassad till alla, men om Nabbe har match så är fokusen på Nabbes träning och sen nästa och nästa och sådär. Har ni en stor grupp som när ni tränar tillsammans, du, Erik och de här, eller hur brukar du anpassa träningarna var för sig till? Ja, exakt. Alltså till exempel, det beror på vad det är för typ av träning. Jag tränar ju med grabbarna privat på dagarna och sådär. Så Erik, han är ju grappler, så han behöver ju bara basics i striking hela tiden. Och sen, Nabbe är ju en striker från grund och botten, men vi jobbar ju med utveckling, så det ni inte har sett av Nabbe i senare tidigare matcher kommer ni få se nu. Mer saker som folk tror att han kanske inte kan eller vi jobbar med det hela tiden, men samtidigt så hade vi tänkt att utföra det mot finnen, men vi kunde inte för vi bytte motståndare. Yes. Så nu måste vi gå tillbaka till där vi var, så vi har haft en lång camp. Nu är vi tillbaka, vad är det, 12 veckor kvar? 13 tror jag. 12-13 veckor eller någonting bara. Så. Ja, men det är tre månader och så nu är vi tillbaka där vi var inför Mika Kallio. Så på tal om den matchen, Nabbe Malki kommer möta Mika Kallio i Stockholm på FCR 19 i Quality Friends Hotel. Du gör din comeback igen då, eller nästa match om man säger så. Vad känner du om han, och såg du hans senaste match på Cage 60? Det var, ju han fightades nu. Ah, gjorde han? Ja, okay. Han vann. Gick det bra eller? Jag har inte själv sett det, men jag såg att han slut eller? Tror det var så det. Jag pratade med hans manager, bara allt okej, okay, allt okej, okay. Bra. Okej. Okay. Fan, vi hade inte kollat alls alltså. För han är, vad är nu? 2-0. Han var väl 1-0 innan? Ja, 1-0, exakt. Nej, men det känns skitbra. Alltså, jag menar, det är klart det känns bra. Ni kommer tillbaka till huvudstaden. Det var där allting började för mig. Jag gick min första match på bench, ett fullsatt bench. Som vi pratade om tidigare, ja, Robin Rose eller vad? Exakt, det var första matchen. Så att, nej men alltså, när ni kommer tillbaka till Stockholm eller när det är fight i Stockholm, det är alltid en speciell känsla såklart. Alltså, det är ju på hemmaplan och allting började där och alla som jag är närmast och alla mina vänner och finns ju i Stockholm. Så att det är klart att det blir en stor grej för mig och för alla som följer mig, om man säger liksom. Motståndet, det är en jättebra match för oss. Killen är 2-0 nu, fick jag precis höra. Exakt. Det är ingen dålig motståndare. Nej. Han kan slåss. Finne, hård. Ja, det känns skitbra. Mm. Jag är skittaggad och vi har mycket att göra här nu i 12 veckor framåt. För att komma till den formen vi behöver vara i och lite sådär. Men jag tror stenhårt på mig själv. Mm. Jag vet vad jag är kapabel till ännu en gång. Och jag vet att det kan bli riktigt, riktigt bra. Speciellt nu när det är Stockholm. Alltså, känner du vet, vi har varit i Stockholm två gånger. Det var lyckade galor. Och nu är det tredje. Det känns som när vi släppte det här igår. Det var så att det bara exploderade. Mm. Speciellt efter den här helgens gala. När vi släppte det här. Det är så här, intresset för den här Stockholmsgalan har varit mycket större än de här tidigare. Alltså, jag tror det här kommer gå åt. Vi har inte släppt en enda match. Jag tror det är så. Om vi ska börja köpa det nu alltså, så är det för att när vi börjar släppa upp första matchen så fort vi släppte igår bara, att jag såg så blir ett försäljning direkt. Mycket bättre än i alla andra städer. Och arenan är inte stor och jag märker så det är mer och mer intresse just för själva galorna. Ni kör allihopa, du vet, mycket Stockholmsnamn som kör egentligen på FCR. Så alltså det känns som att Stockholm börjar bli så här, vi kommer vara där två gånger nästa år, två gånger här. Du vet, det känns som att Stockholm behöver bli typ mer eller mindre som Västerås hemmastad. För vi kommer i samma arena nu två gånger. Det var skönt som fan var där faktiskt. Det var en så här, mindre arena, lite mer exklusiv. Exakt, men sen var det i samband med hotell och allting. Mm.
Så det känns nice att åka till Stockholm faktiskt. För första galan nu, när jag körde Svana, jag var såhär, shit, vad ger vi fan in? Kommer du då att vi tjatade på dig också? Kom till Stockholm, kom till Stockholm. Ja, det, men det, kolla såhär. Det tar sin tid, allt tar sin tid. Alltså allt tar tid, vet. Många flyger snabbt och så, boom. Du får aldrig flyga i den här branschen. Du måste ta en jämn balans hela tiden. Ja, men ta det lugnt. Nej, men sakta men säkert. Du vet, hela tiden, för varje steg man tar, man lär sig mycket. Du vet, genom varje resa också. Ja. Och jag tror utan den erfarenheten så, du vet, man kan inte, det är som att jag nu ska sikta mot stjärnorna och säga, men nästa år ska jag vara i UFC, yes. Men jag har inte den erfarenheten. Man måste ha lite självinsikt. Jag 100%. Tror att, du vet, att lära sig att lära sig saker, det är fucking makt alltså. Och det har jag med dig. Sakta men säkert, bara så länge det rör sig framåt. Det behöver inte röra sig framåt i en jävla speedway. Nej. Liksom fart. Men så länge det går framåt, då får det gå, det får du gärna gå sakta. Det blir stabilare. Ja, men exakt. Man bygger en stabil grund. Nej, men det är som vi gör med FCR, det är så här, vi försöker bara trycka på, ta bort onödiga grejer. Typ som en grej. Här är Stockholm, här Västerås är mycket jobbigare, för du ska transportera fighters hotell hit. Det där kommer också med rutin. Det är som att driva ett företag och tänka, ej, vi måste skära ner på kostnader. Där betalar vi för mycket. Det här, allt sånt här kommer med tiden. Alltså. Så, men jag tror att ni är jävligt rätt ute, för att ni... Alltså det här som ni bygger, grabbar, det är ju det är grejer alltså. Kul att höra. Ni har ju tagit över nu. Det tycker jag sedan länge tillbaka. Fan, jag var ju med när coachade jag första dimman mot Bajsangur. Det var FCR 7 typ. Under pandemin. Var inte det bara, nej, det var platå då också. Då var det upphöjt sådär. Det var första upphöjda typ eller något sånt. Nej, det var inte. Nej, det var FCR 7 var faktiskt, vi hade den här buren vi har nu, men det var ju liksom shit om där. Alltså ibland känns det bara overkligt allting. Alltså jag fattar inte så vi orkar. Jag kommer ihåg fan när ni hade SM på era galor och när barn satt typ ringside på Ashlet. Var det inte typ när Löf mötte Daniel och... Ja, det var SM. Eller hur? Men det var riktiga buren, det var samma som nu. Ja, men det var ju... Fast vi hade när Löf mötte Ishmash, kommer du ihåg den där knockouten? Den var helt sinnessjuk, alltså han gjorde en overhand. Men alltså grejen är så här, vi har länge snackat om det. Vi vill ju utveckla allt. Tack och lov, vi hade bra med publik den senaste galan. Intresset är större. UFC älskar oss. De har förlängt 2-årskontrakt med oss nu. De pushar på sina kanaler. UFC Europe delar det här. Alltså, det är 4 miljoner följare. Det är UFC bra. Fight Pass. Alltså, förstår ni, som jag sa i förra avsnittet, eller recap-avsnittet på FC 18. Johnny Toma och Rojola syntes på UFC Europes egna kanaler. Det är inte kul. Hamzat, förstår du? Nej. Det är dem. Och det här är något stort för svenska MMA enligt mig. Alltså, ja, det är jättestort. Och det här är bara början. Alltså, vi kommer wrapa upp det här. Det kommer bli jävligt nice. Allting som bara får sporten att gå framåt ska bara vara... Det är ju... Typ en grej som för oss är, du jobbar med samma hotell, du jobbar med samma arena. Du vet, så för oss, så jag vet exakt vilka hotell vi ska vara. Vi har en hel plan ett helt år. Förr var det inte så. Ja, men vart ska vi vara? Men man lär sig. Vad ska du göra? Vilket hotell? Vilken arena? Nu har man byggt sina kontakter och hur man ska göra. Liksom. Det utvecklas. Det är bara att fortsätta vara öppen för att lära sig. Och du vet, och det är samma sak för er. Det är precis samma grej. Yes. Jag tror att en viktig pusselbit i det här som kan vara avgörande. Jag tror att det gäller att hålla sig ödmjuk. 100%. Du vet, ju äldre man blir desto mer fattar man. Vad som blir viktigt. Nej, men inte viktigt. Om du och jag ska starta ett samarbete, vad som blir viktigt för dig, det är att fatta att shit, jag kan ha att göra med Nabbe på ett sätt. Han är ändå proffsig, han är... Jaja. Han kan ta för sig, det är ingen idiot. Eller det är inte, jag tror att i ert fall, jag tror att det bästa ni kan göra det är att fortsätta att hålla er ödmjuka och bara fortsätta med det ni håller på med. Vi försöker, men jag kan säga så här, det finns många sjuka jävlar i den här branschen. Alltså det är svårt, alltså man försöker göra sitt bästa alltid, men... Jag vet. Vet ju själva som är lite insatt i det här, men du vet, folk kan säga vad de vill, de kan göra vad de vill. Lyssna, det enda man kan göra i slutändan är leverera. Och det gör din grej och leverera. Bara jag fortsätter jobba lika hårt och fortsätter gå in för det på exakt samma sätt. Folk kan säga de här sömlösa nätterna som ni pratar om. Det är det ni kan göra. Och så bara fortsätta. Och det var ju lite så vi tacklade förlusten. Ja, exakt så. Det är som, du vet, Nabba han har haft i alla år, han har haft hatar. Och man får ta det hur man vill. Nabba har ju utvecklats jättemycket som person. Tänkte jag 17 år var tvungen att försöka lära Nabbe där. Så var mycket äldre än mig, hur man ska bete sig i en fightingbransch. Liksom. För att han var ju väldigt så här, nej, han pratar så.
lyssna, resultat bara och då blir sig. I slutändan, det är det enda man kan göra. På sista raden så är det bara resultaten som talar. Och, alltså, ja. Det är sista matchen. Kolla senast nu, bara bra sen. Han kanske sövde honom 3 gånger. Mm. Folk early stoppage. Du kör vad jag menar. Fattar. Och vad ska de säga? Den hamnar pusig fight pass. Men någonstans så kommer det alltid vara folk som tycker olika och ska säga vad de tycker. Yes. Och jag menar, det är ju det som är underbart med Sverige, att alla får tycka och tänka exakt vad de vill. Ja, alltså, det är inte så att man bashar på någon för att de inte håller på mig eller för att de bara håller på dig. Eller, man håller sin grej bara. Jag tror att man någonstans så måste man tänka på vad som är bäst för en själv. Mm. Och fortsätta och följa drömmen. Mm. Och försöka, du vet, inte bli distraherad av alla de här... Alltså, det är så att tiden visar sitt. Jag sa det som nu, Rojola matchen mot Johnny på senaste FC-galan. Kolla de här 2 killarna på riktigt. Också så här, man har hört mycket... Alltså, Rojola, hur han började sin karriär. Ja. All cred att han höll sig så jävla bra med Johnny. Jag tycker han gjorde en bra match för att vara, du vet, på 2 veckors notis. Ja, ändå vilken fighter som går in med den mentaliteten. Och du vet, han gav Johnny en match. Men kolla också Johnnys utveckling. Förstår du vad jag menar? Johnny, alltså, vad tyckte du om hans match nu på FC? Johnny, jag har alltid sagt det. Johnny, det där är också en person som jag har haft en liten speciell relation med, om man säger. Vi är samma folk. Vi, du vet, våra föräldrar känner varandra sen kyrkan och du vet, Johnnys morbror, vi är där och äter hela tiden. Så att jag känner ju Johnny såklart på ett privat plan, om man bortser ifrån sporten. Men om vi pratar om prestationen i lördags, wow alltså. Ja, Johnny är en riktig fucking fighter. Han är komplett. Han är komplett. Och han är, det är inte bara det att han är bra brottare, men han är duktig på att mixa upp med sparkar. Mm. Alltså från striking till brottning, från brottning till striking. Och han är jättesmart. Och man märker, du vet, att fan, jag blir träffad i slag exchanges. Han går ner på time, perfect takedown. Så han är stark för den viktklassen och allting. Wow, alltså. Men man också... Alltså killen, kolla hur många avhopp han har haft. Han har alltid stått där i slutet av dagen. Den här matchen mot Hector Sosa, när han tog Zoran också och allt sånt där. Alltså allt det har varit short notice matcher. Och han är alltid där kvar. Folk kan säga vad de vill om han. Men killen, men då kommer vi tillbaka till det där, att folk tycker och tänker och alla får tycka precis vad de... Men killen, alltså, det är det jag menar, tiden visar sitt. Han har alltid varit kvar, han har alltid fightats och han har alltid lyckats. Förstår alltså, du menar? Johnny är brutal. Han på är alla grym. Sätt. Jag håller alltså, med. Du måste respektera i slutändan att han vill det här på riktigt. Ja. Förstår det är inte lall för honom. Nej. Och jag tror ärligt, jag håller med honom när han i sin segerintervju säger att jag tror att det börjar bli dags att Dana White kastar ögonen hitåt för att... Alltså jag menar precis som du säger, hur många avhopp han har fått, han har alltid stått där. Han är alltid beredd på att ta vilken fight som helst. Så är det. Och sen nu efter i lördags, den prestationen. Jag hoppas för hans skull, alla dagar i veckan han skulle få det. Sen, jag vet inte vad fan UFC håller på med nu ibland, för att det känns som att du vet, alltså det, Paul Hughes som är Cage World Champ, han har inte blivit signad än. Han har gjort sjuka prestationer. Det är så här, man vet aldrig sådana här saker. Nej, det där beror på vad de har behov för. Behov, ja. Så vi får se vad som händer, men jag hade alltså, jag tror, visst, jag ska inte bli förvånad, men jag tror en han måste försvara bättre en gång till kanske något sånt där. Och sen två matcher tycker jag i alla fall. Det, typ jag tror Stockholmsgalan är rätt forum för att bygga en sån match. Vem skulle du vilja se Johnny mot nästa? Uff. Har ni någon nya tanke sådär? Är det flygvikt eller? Ja. Vilka finns det ens i Sverige? Men får jag bara fråga, vad händer med Renato? Vill han inte köra mot Johnny? Nej, han är skadad. Många som inte har följt Renato, vi vet ju, han har kört många matcher som fan IMF och sådär. Han är skadad. Han är inte den här som dras ut. Och det här med tävlingskortet. Alltså vilken sjuka grej det där var. Så du? Det är jo, så här... men det där med tävlingskortet fattar jag. Ja. Det var ju till och med jag fick inte mitt kort hem. Ja just det, det var ju samma veva. Ja, jag var ju fan, vi höll på en hel dag alltså. Fråga jag snart, vi hade en konversation om tävlingskortet. Det var ju nästan nära att vi själva skulle hamna i den sitsen. För att han men fick du aldrig kortet tillbaka? Var det mitt kort? Du fick aldrig det? Jag och Zlatko hade ju... Nej, alla som fick som var avstängd efter den galan. FC16 va? 16, exakt. Ingen fick kortet tillbaka. Det är ju någon som inte har gjort sitt jobb. Är det så att de fuckar upp det så glömmer de att skicka ut tillbaka. Jag har ingen aning vad det är. Jag säger inte att det är det. Nej, men det. Någon måste ha missat att skicka ut alla korten. Det kan ju inte vara, du vet, ifall det är en person på ett kort, fattar man. Men om det är flera på ett och samma kort, exakt. Då behöver man inte vara astronaut för att fatta. Liksom. Och just där, vi hade ju dialogen, vi hade dialog med dem, så de löste ju det till dig. Renato, alltså det har varit en miss där. Och, så att, det är mycket så här, Renato är rädd, men du vet, jag
jag förstår det, om Johnny inte vill möta honom nu för det är två gånger på raken, förstår jag fattar det, och det kan jag köpa rakt av. Jag, kanske bara en princip, du vet, ja exakt, bara kör match åtminstone för att se om du håller det i camp och sen så får vi se. Jag skulle kunna tänka mig se om, alltså jag skulle inte heller kanske vilja se Renato mot Johnny nu, men jag skulle kunna tänka mig se Renato Vidovic med Rojola rematch där. Det hade varit en cool match. Har de kört? De har kört. Why not? Men han är skadad, säger du. Men om han kan i februari. När möttes de? De möttes för typ ett och halvt. Zone. Och proffs, Renato vann. Ja, ja, proffs. Men Johnny, fan, jag vet inte. Det kanske är lite svårt att matcha han. Det finns folk utomlands. Det finns folk, och sen tror det finns här. Det är en del flygviktare som kommer in. Så vi har lite grejer som vi har på att kolla på just nu. Jag pratar med alla olika. Du vet, jag tror han är redo för vem som helst. Som sagt, jag känner Johnny sen tidigare. Jag vet vad han är för typ av person. Mm. Och jag tror inte han direkt är den här som bara, aha, men han kör bara. Ja, han gör det verkligen. Så han har ju bevisat det genom tiden. Det vore skitkul om ni gav honom en fight på Stockholmskortet. Ja, jag tycker han förtjänar det. Och det är kul för oss alla. För mig också. Jag ska också tävla på det kortet. Och vi har mycket gemensamma vänner. Ja, alltså, är du med? Vi är familjevänner allihopa. Liksom. Vi känner varandra på lyckas man hitta någon bra motstånd till Johnny, så tror jag han är redo för vem som helst. Nej, alltså, det är klart det finns 57 där, och det är klart när du jobbar med det här som vi gör, man måste alltid veta vilka finns, du vet. Men just i Sverige kanske är lite tuffare just nu. Vi grabbarna måste möta varandra lite grann för att kämpa och komma till contenderspotten. Men då kan det vara aktuellt att flyga in någon, eller som jag sa i vår recap för någon dag sedan eller vecka sedan, någon dag sedan, den här Aaron Robinson, han var bra mot Hetchersåsa. Engelsman. Han är 57 egentligen. Han är 57. Han hade också hela gamet. Han var väldigt komplett. Han var bra. Den matchingen har jag i huvudet. Den hade varit fet. Det håller mot han faktiskt. Och det är så storleksmässigt. När jag kollade på Aaron, han påminner lite om just Johnny. Så här, vet ni vem han tränar med? Aaron. Han kör ju med Mokai, du vet, Mohamed Mokai från UFC. De är samma team. Så det är en legit lag. Han var en riktig fighter. Båda mötts Hetcher, liksom, båda torskade mot Hetcher. Och Johnny blev avslutad medan han körde tre ronder. Det kändes som att han inte kom igång i matchen. Han fick inte det här goet lite, på slutet. Vet, jag sa det också i recapen. Men jag kör en bra vänsterkrok. Spanjoren är också duktig. Han har en bra krok och han rör sig. Han gör sjuka grejer också. Med elbows och flying knees. Han rör sig åt rätt håll hela tiden. Ja. Men han mot Sopai, jag vill se Sosa. Jag tror Sopai kommer släcka honom. Han släcker honom. Men det är också så här, du vet, Bernardo Sopai är också en sån där. Alltså på pappret kan det vara en bra match för att båda kommer ändå få vinster och man kanske vill bygga den matchen. Inte bara en vinst, utan fler vinster bakom. Alltså Sosa amatörkarriär är brutal. Alltså vet du hur många matcher Sosa? Jag tror att folk underskattar Sosa. Nej, absolut inte underskattning. Jag tror att det här handlar mer om att Bernardo Sopai är också en sån kille som jag känner lite sen tidigare, och jag har jättemycket respekt för den där killen. Han tränar stenhårt och alltså killen slår lika hårt som vi är i min klass. Förstår du? Du vet, folk som springer runt på 80-90 kilo, det är typ den styrkan han har i sina slag. Alltså. Han är vidrig, alltså. Och hans timing. Han har timingen. Det har vi sett i Stockholm i alla fall. Exakt. Han som mötte Bernardo. Marokkanen eller fransmannen Lopez. Han körde Cage Wars vann helgen i TKO. Så det var mycket så arg och skit motstånd. Han körde Cage Wars. Bernardo Sopai är legit på alla sätt och vis. Han har bevisat det gång på gång. Sosa är också livsfarlig såklart. Men jag tror inte den timingen och den styrkan som ligger bakom Bernardos slag. Jag tror inte han har mött riktigt sådana folk. Grejen är såhär, det är också en sån där match att de har mycket FC-historia båda två. Sosa och Sopai. Plus han har slagit Bilal. Just han har slagit Bilal. Det går inte riktigt att jämföra heller. För Bilal är lite mer teammates. Det går att bygga på det. Exakt, det går att bygga en match. Exakt, och sen att alltså de är ju liksom rekordmässigt, förstår du, lite åt det hållet. Och sen Sopai snackar om UFC, men det är ju även Sosa, förstår du? Så om Sosa ska vara UFC, han måste vinna för fighter som Sopai. Annars har du ingenting där att göra. Så rent sådär, om han vinner mot Sopai, förstår du vilken vinst det skulle vara för Sosa? Men då är du klar. Då är jag vill Sopai mot honom. Klar vet du fan, men då är han där och nafsar i alla fall. Ja, för han snackar alltså, också det. Han är inte klar, exakt. Men då är man... Då är han där och nafsar. Han är där och nafsar helt enkelt. Han är spanjor och mitt i Spanien. Du är mycket sånt där liksom. Jag tror så att det är en bra match att sätta. Om grabbarna vill, tror jag. Men grejen är så här. Jag tror Sosa vill. Frågan är, jag tror att Sopai är billig. Måste kolla andra sidan. Men å andra sidan, hur många matcher har Sopai?
jämfört med Sosa? 7-1 mot 10-1. Så Paj är 10-1. 11-1. Han har typ 12 matcher. Ja, mot 8. Alltså om man jämför ändå, Supai är där redan nu. Om man ska vara helt ärlig, jag tycker det, så är han där. Jag förstår det, att han är lite så. Men jag tror inte Supai ska, alltså jag tror Supai ska sagt ja, men jag vet inte, jag ska börja jobba på det nu. Han har aldrig backat från någon fight, som jag vet. Jag tror snarare handlar om att det här handlar inte om att, du vet, ska jag ta den här fighten eller inte, av anledningen för att jag är rädd eller sådär. Utan jag tror att det mer handlar om vilket move som är smartast att ta i killens karriär. Han är ändå 11-1. Alltså, och senast han tävlade tog det här bältet, one punch knockout. Jag tror nästan att han är där och nafsar. Det enda jag inte gillar är så här, just det här med att typ Johnny nu. Johnny vinner och han vill vara aktiv. Förstår du? Och jag vill se fighters som är aktiva. För att ta bältet och vänta ett helt år. Alltså okej, jag förstår att vänta. Ja. Men alltså alla vill, ju mer du tävlar, ju mer du vinner. Alltså det är så större chans att du kommer in i UFC. För att sitta och vänta ett helt år, det kan gå 1,5 år. Vad gör man då? Alltså du slänger på du kan åtminstone ta en match på ett år. Alltså förstår du vad jag menar? Så jag gillar inte att se folk som bara sitter och väntar. För att i slutändan, alltså det är alltid bättre att leverera och vinna. Visst, det är risk, men det här, hela den här branschen är risk. Alltså, förstår du vad jag menar? Absolut. Det gäller ju alltid att leverera och vara färskvara. Sist han, tyvärr gick en match, var ju mot i februari liksom. Alltså folk glömmer. Mm. Och du måste påminna mig och säga, varför vill ni ha mig? Förstår du vad jag menar? Och sitta och vänta liksom på alltså, ett helt år, och kanske 1,5 år. Ej, det gäller liksom att börja tävla igen. Så jag den matchen är bra. Och han vill det. Supai vill, han vill tävla, men... Du vet, när det börjar gå emot att okej, okay, nu börjar det här bli ett livsavgörande val jag behöver ta. Yes. Då börjar man tänka. Jag förstår det. Och då börjar man, okej, okay, vad är bäst för mig? Ja. Vad är inte bäst för mig i det här läget? Och så vidare, och så vidare. Och jag svär, jag förstår honom lite grann för att han är ändå, fan, hur länge har han varit pro? Killen är fortfarande väldigt ung. Hur gammal är han idag? 25? Han är typ 22. 24, 22. Nej, 22, 23. Han är 22. Men, 11, alltså. Men, ja, det är helt sinnessjukt. Men jag menar bara också att det har inte hänt än, tyvärr. Alltså, det har inte så, alltså, jag tycker man ska vara aktiv tills man kommer in. Ja. Alltså, man måste vara aktiv, men det där, vi får se. Jag hoppas vi kan försvara. Hur som haver, om grabbarna vill köra på Stockholmsgalan så tror jag att det är där matchen ska bli av. Ja. Där har ni en main event också, direkt. Vi har snackat lite om det, vi får se så alla sidor är på rätt spår. Så får det blir vi nog FCRs största evenemang tror jag på hela året. Det är den kommande matchen. Det är vad jag tror i alla fall. Jag pratar publikmässigt. Jag pratar liksom alltså publikmässigt. Ja, det tror den här som var senaste störst För kommande år tror vi har faktiskt en plan om dra till en större arena i Västerås i juni. Och då har vi några sjuk jävla bangerkort. Men allting in the works just nu. Men det kommer vara en större arena som heter... Det Strawberry var 1500-1600. Men jag säger vad det är, över 2000 nu. Ingen och sen så det andra, bara så lite. Det tar Strawberry inte är inte så stort. Det är lite mer exklusivt. Sådär. Men den här i Västerås, den nya vi kollar på för andra galan 2024, då 4000. Så om vi har lite marknadsföringsplaner och rätt matchningar för den galan, så kan det bli kalas. Ja, men det, jag tycker ni växer organiskt. Alltså. Jag tycker ni... Det är helt rätt att ta de här stegen. Alltså, steg för steg. Så att man måste inte prova sig fram. Ni måste ju vara där om vi ska sådär. Men den här Quality Hotel, den tar in typ 1600 personer. Yes. Så det är inte jättemycket. Är det den vi Friends? Ja, det är för det. Jag tror att det viktigaste av allt, om vi pratar 1500 pers kontra 3000 pers, jag tror att det mer handlar om hur stämningen väl inne på plats kommer att vara. Det var bra stämning senast i alla fall. Absolut, absolut. Men det kan bli bättre stämning med 1000, fattar ni vad jag menar? Med 1000 pers. Eller? 100%. Och det är lite det jag syftar på. Jag tror att det kommer bli en het fucking gala nu när ni kommer till Stockholm nästa gång. Jag tror att det kommer bli bra. Och känner jag er rätt så kommer ni även komma med ett brutalt jävla fightingkort också. Även fast det blir inte blir så paj mot Sosa eller det vi har pratat om idag, så vet jag att ni grabbar kan leverera liksom. Nej, det som det ser ut just nu är jävligt bra. Vi jobbar på det och det är skitkul att ha dig tillbaks på kortet. Som sagt, du möter Mika Kallio, FCR19 i Stockholm på hemmaplan. Det blir stort support, fanbase tror jag på plats. Vad är ditt meddelande till alla som kommer kolla på din match och vara på plats? Nej, men alltså som jag alltid säger,
kom förbi och kände in viben och liksom det här, det är ju ingenting jag gör själv utan all den kärlek jag får utöver när jag är där inne och slåss, och det är ju det som blir en del av den här bensinen som vi snackade om just tidigare. Det. Så kom bara dit och känn av viben och om ni supportar mig och ja, den viben som blir av när jag kör, det är ju en speciell vibe. Alltså det blir ju drag och det blir... Ja, jag blir... Så att nice. Det ska bli fett kul det här alltså. Jag är ser super också fram emot den här matchen. Det är kul att den blir av. Den just nu blir det nog, man vet aldrig vad som händer. Ja, så är det. Men han kanske känner för att slå en tegelvägg igen och bryta handen. Ja, vi går i tanken att den kommer bli av i alla fall. Så enkelt är det. Men fan, grabbar, tack för att ni var här idag. Ja, men tack. Kul att vara här. Tack. Och vi ses och hörs. Det gör vi. Bye.